Det är så skönt att gå upp tidigt på morgonen och arbeta ute i friska luften. Och så är det så spännande att arbeta med levande varelser. Idag, då är det mycket att stå vid. Vi måste få ut alla tidigare leveranser som står inne i lördag. Och vara beredda på nästa. Sen är det viktigt att ha alla under kontroll. För det blir lätt en orolig stämning när konkurrerande hanar hamnar tillsammans. Men när man väl har lyckats samla alla på samma plats, då känner man sig ändå jäkligt nöjd.